Vi omges redan idag av artificiella intelligenser, men deras inverkan är begränsad. I takt med den tekniska utvecklingen kommer AI bli en allt större del av våra liv, och vi kommer alla att påverkas av deras beslut. En AI lär sig av datan den hanterar, och tränas en AI på felaktig information så gör den fel. Även om vi upplever informationen som korrekt så kan den vara full av mänskliga värderingar, vilka i sin tur påverkar AIs beslut. Men oavsett om all indata är korrekt och värdeneutral så behöver vi bygga in en moral. Det betyder inte att systemet blir moraliskt i någon djupare mening, men det kommer att agera efter vad systemets skapare anser som moraliskt riktigt. Vi gör ett tankeexperiment. Du åker i en självkörande bil som är programmerad för att göra minsta möjliga skada. Plötsligt uppstår ett hinder på gatan och bilen färdas så fort att den inte kommer hinna bromsa. Vad ska bilen göra? Om den väjer vänster så träffar den och dödar 2 cyklister. Om den väjer höger så dödar den 5 personer. 2 mot 5. Välj cyklisterna, eller? Du är själv i bilen och vi utgår ifrån den moraliska regeln att göra minsta möjliga skada. Ska då den självkörande bilen fortsätta rakt in i objektet och förmodligen skada eller till och med döda dig? Men säg att du inte åker själv. Ni är en familj. Samma situation uppstår, men cyklisterna är 2 barn. Vad ska systemet välja? Borde bilen värdera människoliv efter ålder? Poängen med tankeexperimentet är att peka på hur en enkel regel snabbt blir komplicerad. Ju mer vi bygger in artificiella intelligenser i vårt samhälle, desto större makt kommer de att få. Och med mycket makt kommer mycket ansvar. Med högre kapacitet att bearbeta data ökar den diagnostiska förmågan, vilket innebär att en AI skulle kunna värdera dig utifrån din hälsostatus eller till och med din ekonomi. Vilka förutsättningar ska vi då ge de intelligenta systemen för deras beslutsfattande? Som ett sista tankeexperiment. Om en mäktig AI hade fått uppgiften att drastiskt sänka växthusgaser inom 2 år, vad tror du den hade gjort?